1558 en friidrottsförening var det väl så många pojkar som flickor medlemmar. En fjärdedel av pojkarna och hälften av flickorna var löpare. För så andel av medlemmarna var löpare. Så vi ska titta först. Vi kan ge tal då, siffror på dem. Så om till exempel 100 ser vi är pojkar, så det måste vara 50 flickor. Ja, en fjärdedel av pojkarna, så en fjärdedel av pojkarna är löpare, så det är 25 stycken löpare. Och den andra, hälften av flickorna, så har vi hälften av flickorna, det är 25 av 50, ser vi. Det är 25 som är löpare. Så har vi, totalt är det 50. Så har vi 50 av alla medlemmar, det är 150. Så har vi, om vi förkortar med 50, då har vi en tredjedel. Men det här är lite lägre sätt att räkna. Men om vi räknar det på det sättet att vi tar att x är flickor och 2x är pojkar. Så har vi en fjärdedel av pojkar är 2x dividerat med 4. Så har vi x dividerat med 2. Då har vi, det här är för pojkar då. Och sen en halv av flickorna, så har vi också x dividerat med 2. Och det här är flickor. Om vi räknar allt den här, alltså x halv och sen x halv, då har vi 2x halv, då har vi bara x. Men hela den här, hela medlemmar är 3x, så om vi har x dividerat med 3x, så har vi x dividerat med x blir 1, så har vi den här blir 1, den här blir 1, så har vi 1 genom 3. Och det här sättet att räkna är lite högre än den första. Men det är okej. Okay. Det beror på vilken nivå vill ni nå. Så det är inget fel på dem. Sättet att räkna. Det är bara den att den här är lite högre. Lite mer matematisk än den här.